den. Den andra kontakten däremot, den vita spelaren, gör det ju fullständigt omöjligt för den spelaren att fortsätta att spela försvar under ett par tiondelar. Vilket är fullt tillräckligt för att det ska bli ett skott som det inte finns någon försvar mot. Nu satt det bättre inte skottet. Men vad jag menar är alltså att en spelare som... Isidora Petkovic och Daniel Persson. Hur är domarkonferensen? Jag tycker den är bra, lärorik. Lite gamla grejer som kommer, men det är sånt som behöver komma med charge block. Det är alltid svårt att se vad som är vad. Men man får ju, som sagt, som Janne, som man får kolla på försvarsspelaren och se hur den står. Eller. Vad var ni pratade om här senast? Det var... charge block-situationerna och godsmålslöfhörnerna. Precis. Om det är enligt regeln eller inte enligt nya regeln. Kom ni fram till någon slutsats? Att det är lättare att se på en bilskärm. Ja, precis. Kom mycket långsammare. Ja. Är det lärorikt där? Ja, det får man, ja, precis. Det tycker jag man. Alltid bättre att ha repetering än inte ha folk. Mm, precis. Till vardags dömer ni vilken klubb och vilket område då? Jag är från Göteborg, ursprungligen från Högsbo Basket. Dömer division 1 damer som högst. Och Daniel? Malbas, Malmö. Tack!